Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Erkomi, kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OKQ8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Skolan startade 1993 och vi har hållit på sedan dess. Vuxenkurserna har växt enormt, men lite tunt för tillfället. Det är lite svårt att hålla dem kvar i alla olika steg. Vi erbjuder kurser i olika nivåer. Lite företagsevent och barnkalas. Mycket dubbelsulky när man kör fortare ut på travbanan och sådär. Patrik Sjöberg och Kim Marcello från Europe där var ju med och körde här i travskolan på ett annat ställe, men märkte ni en uppsving efter det? Ja gud ja, det gjorde vi faktiskt. Vi drog igång direkt när tv-programmet var slut, så fick vi dra igång 2 vuxenkurser direkt. Och några utav dem har faktiskt köpt travest faktiskt, så att det är bra. Förhoppningsvis så är vi på rätt väg i alla fall. Väldigt många steg i det här då, men du kan väl berätta grunden då, eller att skotta box och sådär eller? Ja, delvis skotta box och lära sig att sela och så här och leda hästen och vad han ska få mat och sådär. Säkerhet är ju naturligtvis något viktigt här också. Jätteviktigt att du inte springer i stallet, har hjälm på dig när du kör, en säkerhetsväst, inte går bakom och sådär. Det är ju bra att man har, det är ju en sysselsättning också, en hobby. Ja, det är en hobby plus att man, det är viktigt att det är roligt och att det är en säkerhet också. Det är en livsstil här med travet för många då, men det finns väl många som kanske kan köra på halvfart också? Ja, gud ja. Det är det. Jag har ju en egen häst och han har jag ju bara som hobby. Och rekryteringen här då, hur går den till? Ja, vi marknadsför oss självklart på sociala medier, främst på vår Facebook-sida och vår hemsida. Sen nu förra helgen så var vi på Lillhusdagarna, där syns vi ju, det är nog det största som vi är iväg och verkligen syns. Vi har säkert en 300 barn som kommer den helgen. Och så brukar vi försöka att dela ut ibland någon gratis prova på lektion och sådär. Och broschyrer och sådär, så att de kontaktar oss. Och det gör de faktiskt, de flesta utav dem. Ja, inte 300 pers då, men några stycken. Och skickar lite frågor och sådär. Hur gör ni för att få dem vidare? För jag vet ju, du kan väl berätta här, ni har ju många olika steg på den här dragkursen också. Ja, att tanken är ju då att man börjar då från, beroende på vad de kan och sådär, men åldern. Att man börjar då steg 1 där då. Och det är ju det här grundliga. Och sen då kör man ju en termin där. Och sen nästa termin, och då blir det ju ett nytt steg, så att det hela tiden finns någonting att längta efter och lockas till. Att det hela tiden kommer nya saker, att det blir spänning och sådär, i alla fall speciellt för barnen. Och för de vuxna där, att det blir utmaningar hela tiden, för det tror jag är viktigt. Spänning och utmaning tror jag är viktigt, väldigt viktigt. Det är alltså det är från grund till botten till toppen, alltså när det går riktigt fort också kanske. Ja, precis. Det ska gå fort också. Ja, men det får inte gå för långsamt heller, för att då det är då man tappar dem tror jag. Man måste köra på. Ja, vi tänker på hästarna när man är klar med den här kursen och man har gått ett tag, då kan man egentligen skaffa sin egen häst. Ja, i alla fall när man har uppfyllt kraven. Så ska du väl kunna köpa en häst i slutändan och kunna träna igång dem själv och ta tränarlicens och sådär. Det är väl vårt mål att behålla dem i travsporten. Har du exempel på sådana som varit med hela vägen? Ja, jag har faktiskt en kille som nu har köpt sin egen tåring som har gått premie och
Har egen häst ihop med en annan kille då, och det är riktigt roligt. Sen har jag två andra, ett annat par, som har köpt sig en liten äldre vallack som jag tror jag startar till veckan faktiskt. Så det är riktigt roligt faktiskt. Jag pratar faktiskt med dem här när de är på trav. Så då känner man att de har gjort något bra. Vad lång tid har det tagit från de har börjat då, tills de har kommit på den nivån? Ja, de här hade ju lite kött på benen innan då, så att ja, en termin, två terminer ungefär tog det för dem. Så det tog inte så här jättelång tid för dem då. Men de som är helt gröna får ju gå i alla fall några fler terminer då. Det är ju inte bara hästarna och trevligt att ha med hästar, utan det är ju lite tävling också i slutändan här. Ja, precis. Man får ju köra lite så här sulke hit och sådär, och lite intervaller och sådär, så att de får känna lite fart, så att man sparar varandra lite. Det är viktigt. Men infon den finns på Färjestadstravets hemsida? Jajamän, det gör den. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OK Q8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende.